Tjej och Kim, det här var Joakim. Välkommen till min kanal. Jag spelade i Stryktips SM nu i lördags. Och det är en rolig grej. Och 10 rätt hade jag. Så det var det man var rätt så nöjd med på vår första rundan. Kollar vi upp här så vann jag 67 kronor vann jag. Så jag hade 3 fel för full putt. Det var faktiskt 6 stycken som hade det. Nu vet jag inte. Jag ska gå in och kolla i statistiken här till höger. På min sida. Ska vi se här. Här står det att jag har 10 rätt. Och jag ligger på placering 2161. Och där är då 6 omgångar. Om man lägger ihop alla dessa här vad jag förstått. Och sen får de plocka väck den sämsta. Jag vet inte riktigt. En anonym spelare, en som har 13 rätt. Så jag ligger ju 3 rätt efter. Så det är nya tag nu denna veckan som kommer. Där kommer ett nytt klipp hur jag tänker lägga upp det. Men som sagt, det är rätt så roligt att de har sån här statistik. Man kan ju söka, vi söker på mig här ska vi se. Fast den står Joakim Finja. Ska vi se om Finja kommer upp här. Här kommer det upp. Så det är ett himla bra sökprogram här på detta här. Och det står här då att jag deltar i Tips SM och ja, lite sånt. Rätt bra det här. Vad hade vi som mest? 10 hade jag som mest där också. Om man kollar om jag var riktigt nära 13 rätt var det egentligen inte för Arsenal spela kryss. Där hade de vunnit så jag tror jag inte hade fått utdelning på 11 rätt heller. Burnley och Flövi mer där. Så jag var rätt så nära 11 rätt. Men vi tar nya tag nu inför lördagen. Och det klippet kommer ut på torsdag eller fredag hur jag har tippat. Och det ska bli spännande för det, man vet aldrig om det slår till eller inte. Men vi får ju hålla tummarna för detta. Så får vi se vad som händer. Så här ser stryktipset ut denna vecka, omgång 43. Manchester United, Burnley, Middlesbrough, Brunnen, Tottenham, Watford, City. Ja, det är en klurig omgång. Jag får tänka på det nu i några dagar så får ni återkomma på torsdag, fredag. Jag tror nog att det blir på fredag klippet kommer ut hur jag har tänkt och tippa här. Det blir svårt. Jag ska faktiskt läsa på riktigt hur det är med spelare och sånt inför de olika lagen. Så får vi se hur det går. Detta var redovisningen. Alltså jag hade 10 rätt. Och vi håller tummarna på att jag ska kunna få fler rätt. Ha nu en bra dag. Så ser vi så. Tjo och Kim. Vi får syna Joakim. Nu är det spänt läge. Spänt läge. Uttryckning. Ska vi se vad fan de ska någonstans. Får köra efter på